Hej och välkomna. Idag tänkte jag att vi skulle börja prata lite om klimatet. Jag tänkte att vi skulle göra en liten jämförelse. Jag såg en post på Facebook om att alla jordens 8 miljarder medborgare skulle få plats i Sverige. Och att varje person skulle få 60 kvadratmeter var då. Jag tänkte, det kan inte stämma. 8 miljarder är ju jättemånga människor. Och Sverige tar ju bara upp 1% av jordklotets totala areal. Så jag satte mig och räknade och det stämde. Det var till och med 66 kvadratmeter per världsmedborgare. 8 miljarder då. Och då gjorde jag ett litet exempel för att det skulle bli mer förståeligt. Och det är som att alla 8 miljarder människor skulle kunna få en egen bostad, 2 rum och kök i ett 3-våningshus. Och då skulle fortfarande finnas rum kvar för att varje medborgare skulle kunna ha en jordlott på 40-50 kvadratmeter. Det är lite galen jämförelse eftersom det finns ju andra samhällsfunktioner man behöver. Sjukhus och kanske vägar och sånt. Men i alla fall, om man tänker så är det ju ganska, vad säger man, mindblowing. Sinnessprängande blir det på svenska. Ja, vad säger det då? Att alla 8 miljarder människor skulle få plats i Sverige som bara är 1% av jordens totala areal, 1/1000. Och då tänker jag att man sätter det i kontrast till det reportage som Sveriges Radio publicerade där de intervjuade Naturvårdsverket om den här skalbaggen, kalabba. Vad heter det? Barkborre. Ja, skitsamma. Det är någonting som lever i granbarksborre, tror jag det heter. Sveriges Radio publicerade ett reportage om granbarksborren eller något. Och den hotar Sveriges klimatmål, att vi inte ska kunna uppfylla EUs klimatmål. Och då en liten barkborre som är så här liten då, som lever i en del av världen, i Sverige, som tar upp 1% av jordens yta. Den då skulle kunna omkullkasta hela det här klimatspektaklet så att vi går mot point of no return. Eller där är vi säkert redan, point of no return, om du frågar IPCC. Men jag tänker, hur kan det vara möjligt att vi människor som får plats på vi skulle kunna leva teoretiskt på 1% av jordens yta. Och då pratar vi bara yta, vi pratar inte volym. Och samtidigt så vet jag att haven, jordens yta består av 70% vatten. Men haven är ju också väldigt djupa. De kan ju vara 1000 meter djupa och mer. Och de då, som jag har fått lära mig, är den största distributören, förmedlaren av koldioxid till och från atmosfären. Och då om ni tänker att det är 70% av jordens yta, men hav är ju inte bara en yta utan det är en volym också. Och hur ska då den här barkborren och vi 8 miljarder som får plats i 1/1000 av jordens areal, hur ska vi då kunna mäta oss med havets påverkan?
Och dessutom så verkar det vara så att haven kan inte påverka det här på något sätt. De följer bara de fysiska lagarna. Det som händer är att när det blir varmare på jorden så släpper haven ifrån sig koldioxid till atmosfären. Och när det blir kallare på jorden så går den koldioxiden som finns i atmosfären tillbaks i haven. Och dessutom så påverkar att haven är så djupa att det finns en jättestor fördröjning i den här processen. Och det här ska de då lura i oss är helt gjort av människan och i det här fallet barkborren då. Jag ringde Naturvårdsverket och jag tycker det blev ett ganska bra samtal. Lyssna gärna på det. Det går inte riktigt att förmedla här, men när man står här vid havet så det är en sån otrolig kraft som havet förmedlar. Nu är det bara jag som är här som människa, men hur ska jag någonsin kunna mäta mig med havet? Ja, jag tror att vi har blivit ganska lurade i den här klimatfrågan och det är bara att försöka hitta egna infallsvinklar där du kan påverka din omgivning och få dem att förstå det. Att det här handlar om kontroll över energi. That's it. Och det är en del av Agenda 2030 och det leder mig till det här med övervakningssamhället som vi får höra hela tiden sprider ut sig och blir värre och värre. Man kan snart inte göra någonting. Men kan man verkligen inte göra någonting? Vad är det du vill göra som inte tillåts av övervakningssamhället? Vill du knarka eller vill du stjäla bilar eller vad är det du vill göra? Jag tycker inte om att bli övervakad och jag skulle helst vara utan det. Men är det egentliga problemet? Det egentliga problemet är väl något helt annat. Och det är vad den här tekniken medför och vad syftet är med det. Att människor ska sluta använda sina hjärnor utan gå runt och bära sina hjärnor i byxfickan i sina mobiler. Och inte våga tänka självständigt. Gå bort från individualism och bli en del av världsregeringen Agenda 2030. En kugge i maskineriet som inte kan tänka själv utan bara agera i maskineriet. Det tycker jag är det verkliga problemet. Tycker du att dagens samhälle uppmanar dig till att ta egna beslut? Nej, dagens samhälle säger att du ska inte ta några egna beslut för då får du ta konsekvenserna av dem. Men om du följer våra regler, till exempel de 17 målen, då kan ingen ifrågasätta vad du gör. Jag tycker att det är det som är det största problemet med dagens samhälle. Att man försöker fördumma befolkningen. Ja, Malmö stadsbibliotek och kulturförvaltning har hört av sig nu och de har hävt sekretessen på de här offentliga uppgifterna som jag efterfrågade om den här anställde som uttalar sig i SVT och blir intervjuad där. Om de här sagostunderna med 2 transvestiter. Jag förstår inte hur man kan häva en sekretess som inte kan vara laglig från början. Och jag förstår inte vad de försökte dölja. Men nu har de i alla fall sagt att de häver det och de bekräftar att den här personen är anställd av Malmö kommun. Jag tror det var så de skrev. Jag tänkte bara återkoppla lite snabbt till det här med tsunamin 2004. Och
Då tänkte jag på det här med sådana här geologiska undersökningar. Vilka är det som utför dem? Så vitt jag vet så är det i störst utsträckning företag som vill gräva ut mineraler och naturrikedomar ur jordskorpan som finansierar de här geologiska undersökningarna, eller geotekniska, jag vet inte vad det heter. Men om det är någon som har koll på olika kontinenter och sådana här zoner mellan kontinentalplattorna, då är det ju de multinationella bolagen som sysslar med exploatering av naturresurser. Kan de ha vetat att det var en katastrof närstående innan 26 december 2004? Kan det vara någon som har hjälpt till och satt några detonationer på strategiska punkter? Det är inte omöjligt. Det behöver inte vara så. Det kan ju ha hänt också. Och det kan vara någon som hade förkännedom om att det skulle inträffa. Att sannolikheten var väldigt hög. Och då går vi in till nästa sak. Det här hjälparbetet. Då går det väst in i de här länderna som de kallar för fattiga. Och pumpar in miljarders miljarder. Både företag och NGOs, icke-statliga organisationer och FN och UNHCR och allt vad de heter, Sida, Rädda Barnen. Alla är där som gamar och pumpar in pengar för att köpa kontroll över de här länderna. Så det moderna kriget handlar om att vara där på plats när det händer en katastrof. Och under förevändning att man är där och hjälper ta över kontroll och inflytande över regioner i världen som man anser vara värdefulla att ta över. Dels för naturtillgångar, men det kan ju handla om turism också, som Thailand till exempel. Ja, som sagt, det är tisdag idag och ni får ha en trevlig tisdagskväll. Ha det jättebra!